efter en fantastisk smygpremiär i helgen här på Roma Alpin så är vi nu inne i julveckan. Nu har vi haft stängt i ett par dagar för att preppa lite extra inför torsdagen när vi öppnar upp Roma Alpin för säsongen ordentligt. Från och med torsdag så kommer vi att ha 10 nedfarter öppna samt 7 liftar. Vi öppnar klockan 9 på morgon och stänger klockan 15. Nere i Romedal så har vi ett kortare skidband igång plus att vi har gjort en mindre pulkabacke. Självklart finns våra trevliga grillplatser tillgängliga. Nu kommer vi även att öppna våffelstugan uppe på Snöberget, så nu är samtliga restauranger här på Roma Alpin öppna. Bilderna som ni ser är ifrån Roma Alpin i söndags när vi hade en härlig skiddag med massor av solsken. Alla vi på Roma Alpin önskar er en riktigt god jul!